ska chans att säga vad jag känner för dig. Vilka är nära mig igen. Kunde vrida tillbaka. Ska det bli bra? Aj, om jag skulle kunna ge dig en chans. Om jag skulle kunna vara han som jag var innan jag försvann. Så hade det blivit lättare, du skulle nog förstå mig. Men jag är så jävla långt bort, så du kan inte nå mig. På något sätt så känns det knas, på något sätt så känns det bra. Jag har lagt av, men det finns något jag inte glömmer av. Dig och mig, jag vet inte vad som hände. När jag slutade med drogerna så var vi bara vänner. Du försvann, du flydde, du träffade någon annan. Kan du inte bete dig som om vi känner varandra? Jag vet att raden har jag droppat, men du ska veta hur jag hoppas att du ska komma tillbaka. Kan du inte sluta låtsas? Det här är bara jobbigt, har du glömt mig helt? Kan du inte bara säga till mig vad jag gör för fel? Om du bara kunde ta dig tillbaka. Nej, jag gjorde det för oss. Finns det ingenting du saknar? Vilken chans att säga vad jag känner för dig. Vilka är nära mig igen. Kunde vrida tillbaka. Minns det där med mig. Jag vet att jag har haft dåliga sidor, men jag ändrade på mig och jag har släppt det. Jag kommer aldrig mer att ta en drog. Det enda jag önskar nu är att du ska komma ihåg. Du vet den jag var. Jag är han. Jag är han som du älskade. Precis samma person jag var första gången vi hälsade. Du satte dig i bilen. Vi åkte runt hela den dagen. Minns du det? Minns du mig? Minns du inte dagen? Det var det bästa i mitt liv. Jag var fri. Du var där. Sen började våran saga. Du var den enda jag höll kär. Och jag minns det som igår. Vi spelade tv-spel i bilen. Åkte runt varenda dag. Jag kan inte släppa denna tiden. Den var bäst. I flera jävla år var du den enda. Minns du de där tre orden? Det var de enda jag kunde nämna. Och ärligt talat, jag går inte kunnat nämna dem sen dess. Inte menat dem till någon. Du var den enda, du var bäst. Vilken chans att säga vad jag känner för dig. Vilka är nära mig igen. Kunde vrida tillbaka. Vilken chans att säga vad jag känner för dig. Vilka är nära mig igen. Kunde vrida allt tillbaka. Ska det bli bra?